I den här uppgiften så ska jag hitta vilket tal x är. Och i A-uppgiften så har jag 5 upphöjt till 3 multiplicerat med 5 upphöjt till x är lika med 5 upphöjt till 10. Och i matematiken får jag göra vad jag vill så länge jag gör samma sak på båda sidor. Så jag dividerar med 5 upphöjt till 3 på båda sidor. Och då har jag 5 upphöjt till 3 dividerat med 5 upphöjt till 3 som är 1. Och kvar får jag då 5 upphöjt till x på vänstersidan. Och 5 upphöjt till 10 dividerat med 5 upphöjt till 3. Och 5 upphöjt till 10 är ju 5 gånger 5, 10 gånger. Sådär. Och så delat med 5 upphöjt till 3. Alltså 5 gånger 5 gånger 5. Och sen stryker jag lite grann. Därför att 5 dividerat med 5 blir ju 1. Sådär. Och kvar får jag 7 stycken 5. Så jag får 5 upphöjt till 7. Och vet jag att 5 upphöjt till x är lika med 5 upphöjt till 7. Eftersom att det är samma bas så måste exponenten vara lika stor. Alltså x måste vara 7. I B-uppgiften så har jag 2 upphöjt till 10. Dividerat med 2 upphöjt till x. Lika med 2 upphöjt till 7. Och det jag gör här är att jag multiplicerar med 2 upphöjt till x på båda sidor. Så här, 2 upphöjt till x där och 2 upphöjt till x även på den sidan. 2 upphöjt till x. Och det som händer är då att 2 upphöjt till x dividerat med 2 upphöjt till x tar ut varandra. Så jag får att 2 upphöjt till 10 är lika med 2 upphöjt till 7 multiplicerat med 2 upphöjt till x. Sen dividerar jag med 2 upphöjt till 7 på båda sidor. Sådär. Och då får jag det att 2 upphöjt till 7 genom 2 upphöjt till 7 går att förenkla bort. Så kvar på den här sidan får jag bara 2 upphöjt till x. Och det är detsamma som 2 upphöjt till 10 delat med 2 upphöjt till 7. Och det här då kan jag skriva på ett stort bråkstreck. Och så sen är det 2 gånger 2, 10 gånger. Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Och så sen är det en, två, tre, fyra, fem, sex, sju stycken tvåor i nämnaren. Och så stryker jag bort tre stycken, tre stycken, tre stycken, tre stycken och en och en. Så kvar uppe i täljaren har jag 2 gånger 2 gånger 3, 2 gånger 2 gånger 2 som är 2 upphöjt till 3. Och om 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 3, ja då måste x vara lika med 3. Och nu så fortsätter jag på högersidan här, C-uppgiften. Här har jag 2 upphöjt till x multiplicerat med 4 är lika med 2 upphöjt till 15. 4 det är detsamma som 2 gånger 2, alltså 2 upphöjt till x är lika med, förlåt, 2 upphöjt till x gånger multiplicerat med 2 upphöjt till 2 är lika med 2 upphöjt till 15. Och här får jag 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 15 dividerat med 2 upphöjt till 2. Därför det jag gör, det är på samma sätt som här, att jag dividerar vänster och högerled med 2 upphöjt till 2. Och då får jag den här konstellationen. Och nu ser jag det att här har jag 2 gånger 2, 15 gånger. Dividerat med 2 gånger 2, 2 gånger. Så det här kan jag göra på samma sätt här. Annars så kan jag inse att det blir 2 upphöjt till 13.
Och om 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 13, ja då måste x vara detsamma som 13. I D-uppgiften då, avslutningsvis, så har jag 8 upphöjt till 2 dividerat med 2 upphöjt till x, och det här är detsamma som 4. 4 är detsamma som 2 gånger 2. Så, och 8 är detsamma som 2 gånger 2 gånger 2. Så jag skriver om det här som 2 upphöjt till 3 upphöjt till 2 delat med 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 2. Och anledningen till att jag gör så här, det är att jag vill ha samma bas överallt. Och det här då, 2 upphöjt till 3 upphöjt till 2, det kan jag skriva som på följande sätt. Det är ju då 2 upphöjt till 3, det är ju 2 gånger 2 gånger 2. Och så sen skulle det här upphöjas till 2, så att det där ska multipliceras med sig själv. Så då blir det 2 gånger 2 gånger 2 igen, delat med 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 2. 2 gånger 2, 6 gånger, det är detsamma som 2 upphöjt till 6. Så 2 upphöjt till 6 dividerat med 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 2. Och nu multiplicerar jag med 2 upphöjt till x på båda sidor, så får jag 2 upphöjt till 6 lika med 2 upphöjt till 2 multiplicerat med 2 upphöjt till x. Och så sen dividerar jag med 2 upphöjt till 2 på båda sidor, så får jag 2 upphöjt till 6 dividerat med 2 upphöjt till 2 lika med 2 upphöjt till x. Så 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 6, alltså 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 delat med 2 gånger 2. Så den och den tar ut varandra. Och kvar får jag 2 upphöjt till 4. Så det här betyder då att x måste vara lika med 4 på samma sätt som i de övriga uppgifterna.